kom ju statistik från Naturvårdsverket just i fredags förekom, som visar att Sverige har minskat utsläppen med växthusgaser med 25% sedan 1990. Det trodde man då var helt omöjligt för bara 15 år sedan. Hållbarhetsdebattörer och företag som är ledande på området solenergi berättade under soldagarna på Venngarns slott hur organisationer och privatpersoner kan göra för att använda energi som både miljö och plånbok vinner på. Branschen som helhet är fullt fram på hållbarhet och sol. Jag ser på det projekten i kommunen här i Sigtuna. De har gjort 600 kvadratmeter solceller. Bara berätta på det. Det känns jätteroligt att det är på organisationen. Företag i Sigtuna kommun, som ligger långt framme i solenergiracet, berättade hur det gjort för att dra nytta av den nya tekniken. Och hållbarhetschef Helen Kavana Berglund talade om vad Sigtuna kommun gör på området. Ja, det vi som kommun gör är att vi har en samverkan med den här fastighetsföreningen som finns i vår kommun. Och där har vi tillsammans haft olika seminarier och utbildningar till exempel. Det vi också har med flera